Sen kommer vi på budget och verksamhetsplan för 2017. Och där finns det en beskrivning, och jag har bett min vice ordförande att föredra det ärendet genom att läsa den ärendebeskrivningen som finns där. Varsågod, Agneta. Ja, då är det så här att under ärendebeskrivningen under budget- och verksamhetsplan så står det så här. Fullmäktige beslutade den 7 september 2016 om budget för 2017 omfattande mål för verksamheterna samt ekonomisk budget. Där resultaträkning, balansräkning, investeringsbudget, kommunbidrag och skattesats ingår. Det förslag som nu presenteras överensstämmer i stort med den budget som kommunfullmäktige beslutade om den 7 september 2016. De förändringar som föreslås rör kommunbidraget till följd av ramväxlingar. Budgeten har även kompletterats med en verksamhetsplan innehållande strategier för målen, beskrivning av befolkningsutvecklingen och samhällsekonomisk analys, beskrivning av kommunförvaltningen, redovisning av planerad utveckling i verksamheterna, kommentarer till investerings- och volym- och nyckeltal, jämställdhetsanalys. Förvaltningen redovisar i dokumentet vissa volym- och nyckeltal uppdelat på kön, men har som ambition kommande år att utveckla jämställdhetsanalysen för hela budgetdokumentet. Nyckelfrågan är om verksamheterna i sin tjänstutövning behandlar kommuninvånare, brukare, klienter och elever lika ur ett jämställdhetsperspektiv. Förvaltningens förslag till beslut är att kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige besluta att budget och verksamhetsplan för perioden 2017-2019 fastställs. I allmänna utskottet så föredrogs ärendet av Elin Hjalmarsson, Åsa Nyström Andersson och Linda Rudenvall. Bengt Hilmersson yrkade där på följande ändringsförslag att elevernas meritvärde i årskurs 9 under mål 13 ska höjas till 230 för år 2017, till 235 för 2018 samt till 240 för år 2019. Det allmänna utskottets förslag till beslut är att göra dessa ändringar. I kommunstyrelsen så redogör Elin Hjalmarsson och Linda Rudenvall för ärendet. Och Bengt Hilmerssons yrkande på samma förändring ligger kvar då med att öka meritvärden i årskurs 9. Dessutom så har Åsa Mukhabadjai, Moderaterna, en yrkan på förändringsförslag att man under mål 10, 13 och 14 under strategi för att nå målet ändrar ordet förskola till förskoleklass. Ett aktivt och medvetet arbete med att öka närvaron från förskoleklass och genom hela grundskolan och grundsärskolan ligger till grund för arbetet med en ökad måluppfyllelse. Ordförande ställer proposition på förvaltningens förslag till beslut och kommer fram till att kommunstyrelsen antar förslaget. Ordförande ställer proposition på sitt eget ändringsyrkande och kommer fram till att kommunstyrelsen antar ändringsyrkandet. Ordförande ställer proposition på Åsa Mukhabadjais ändringsyrkande och kommer fram till att kommunstyrelsen antar ändringsyrkandet. Så, kommunstyrelsen föreslår kommunfullmäktige besluta att budget- och verksamhetsplan för perioden 2017-2019 fastställs med följande ändringar. Elevernas meritvärde i årskurs 9 under mål 13 ska höjas till 230 för år 2017, 235 för år 2018 samt till 240 för år 2019. Under mål 10, 13 och 14 under strategi för att nå målet ska ordet förskola ändras till förskoleklass. Ett aktivt och medvetet arbete med att öka närvaron från förskoleklass och genom hela grundskolan och grundsärskolan ligger till grund för arbetet med ökad måluppfyllelse. Tack för det. Då kan vi anse att det är föredraget och jag lämnar ordet fritt, och jag vet att Alliansens gruppledare har förberett sig att säga lite kring detta, så jag lämnar först ordet till Bengt Hilmersson, Centerpartiet. Tack så mycket, herr ordförande, åhörare och fullmäktige. Idag ska vi ta beslut om verksamhetsplan som är en följd av den budget som fullmäktige antog i september och diskuterade i juni och september. Och det, när vi hade diskussionen i både juni och september, så var de ekonomiska förutsättningarna svårare än vad vi ser idag. Det är något lite lättare, men alltså diskussionen kom att handla om att vi kanske står i en ingång i,
den budgeten som läggs som skulle vara besvärlig. Det ser något bättre ut i alla fall idag. Kenneth Max kommer sen prata mer om ekonomi och Arne Olsson pratar om de övriga målen förutom skola och omsorg som jag kommer ta upp och Leif Gunnarsson tar investeringar. Till att börja med så vill jag säga att 2017 års budget är i huvudsak en fortsättning på 2016. Vi gör inga stora förändringar egentligen. Vi fortsätter med de mål vi har. Vi fortsätter ha 102 SÄBO-platser. Vi fortsätter med hemtjänst i den omfattning som vi haft i år. Och ligger kvar där på den budgeterade nivån. Och hemtjänsten var ju ett av orosmomenten för oss både i juni och september vart det skulle ta vägen. Men de har lyckats med ett fantastiskt arbete och ligger idag i budgeterad nivå. Sen ska vi veta det att omsorg är en osäkerhetsfaktor och det behövs inte så särskilt mycket i en liten kommun som Vårgårda för att det ska hända något annat och att vi ska behöva oroas igen. Men däremot är vi oroliga över på IFO-sidan. Vi har mycket placeringar och där har vi i budgeten då förstärkt medel för att en liten bit täcka upp det i alla fall. Vi ska också införa nya digitala trygghetslarm och där kan jag berätta för er, det står inte direkt i verksamhetsplanen, men vi försöker att få till ett samarbete med Alingsås kommun och vår gemensamma räddningstjänst om vi kan samverka i den här verksamheten på något sätt. Om det lyckas eller inte, det är inte klart än, men vi tror att det kan vara en bra samordningseffekt på det eftersom räddningstjänsten då finns som ett stöd nattetid och dygnet runt. Vi har också lagt till budgetmedel för arbetskläder och vi har startat igång. Äntligen kanske vi kan börja komma lite grann i närheten utav att börja tillsätta fler heltidstjänster. Och det finns ju också ett avtal med kommunal som säger att man ska ha heltid som norm. Och jag tror verkligen att det här är, vi måste bli anställda personer på heltid, inte olika procentsatser. För jag tror det är inte riktigt så att man önskar sig ett jobb på 62,5% när man är 19 år och har gått ur gymnasieskolan. Man vill ha en heltidstjänst, man vill jobba mycket. Och då ska vi vara en god arbetsgivare. När det gäller skolan då, så ser ni ju i planen här att resultatet 2016 var plats 238. Det är ju en bedrövlig nivå. Och nu har det kommit en ny ranking och då säger det plats 168. En fantastisk uppriktning. Vi hade ju varit jätteglada för att gått upp 70 platser så. Men vi hamnar ju på 168. Så man kan väl säga att vi har gått från en bedrövlig nivå till en usel. Och vi har en lång väg att vandra. Och där är jag ju väldigt glad att vi kan prata med varandra väldigt mycket med opposition och majoritet. Och vi håller på att ta en strategisk plan för hur vi ska jobba med skolan framöver och hur vi ska rapportera det fram och tillbaka. Och jag har fått återkopplat från skolans sida att de tycker det är trevligt att de är under lupp och lite specialbehandling från kommunstyrelsen. Det är inte alltid verksamheter uppfattar det som trevligt, men i detta fallet så uppfattar man det och man känner ett starkt stöd från politiken i det här. Och vi har en strategisk plan på väg upp till kommunstyrelsen i nästa vecka. Där vi bland annat pratar om ett tydligt och engagerat ledarskap. Viktigt är att lärarna ska känna stöd i sitt arbete med eleverna och det är viktigt med samverkan så att alla på skolan arbetar gemensamt och strävar åt samma håll. Och för vi har kunnig personal i skolan. Och vi ska använda det. Och vi ska låta alla krafter hjälpas åt i det här. Och vi tror att vi kan åstadkomma fantastiska resultat egentligen. Men det är ett långt arbete och det kräver mycket från oss i politiken och att förändra skola tar tid. Nu fick vi ett besked igår från PISA-undersökningen som undersöker vissa saker i skolan. Där går Sverige lite bättre än i fjol.
Om det är ett arbete utav den nuvarande regeringen eller om det är ett resultat av långsiktigt tidigare arbete eller det rent utav ett resultat av det, den skola som fanns redan innan. Det är ju jättesvårt att avgöra. Men en sak kan vi vara säkra på, ska vi förändra skolan så tar det tid. Eleverna vistas där i många år. Utgångspunkten måste i alla fall vara att vi bemöter och bejakar att alla elever har olika talanger och tar tillvara på dem. Att man ska nå så långt som möjligt. Och det är jätteviktigt. Och utgångspunkten ska vara att det är läraren som håller i lektion. Sen får man ge eleverna ansvar allt eftersom mognadsprocessen fortgår. Och utgångspunkten är att utgå från eleven där eleven är. Och för att nå så långt som möjligt. Jag är särskilt glad över att man tar upp det som man kallar för skolans kompensatoriska uppdrag. Det handlar alltså om att hur du är född, var du är född och hur du lever och vilken bakgrund du har ska egentligen inte ha någon betydelse för dina möjligheter att utvecklas. Där har skolan tappat och det är uppenbart. Vi har kommit långt i Sverige men vi kan komma mycket, mycket längre. Och det är väldigt viktigt att vi tar tillvara på det. För kunskap är viktig. Men den är lätt att bära och det ger bra förutsättningar för att man ska kunna bli det man vill i livet. Så därför ser jag fram emot under året här 2017 att vi tillsammans jobbar för en ännu bättre skola i Vårgårda. Vi vill i alliansen att anknytningen till arbetslivet blir lite tydligare och vi tillför budgetmedel till studievägledning. Och vi har gett förvaltningen i uppdrag att ytterligare utnyttja våra tillgångar i teknikcentrum och att få igång planen. Och nu lämnar jag ordet till Kent Max. Och jag tillstyrker verksamhetsplanen. Kent Max, Moderaterna. Fullmäktige, ordförande, åhörare. Ja, budgeten är nu kompletterad med verksamhetsplanen, men resultaträkning, kommunbidrag och skattesats har vi ju redan tagit beslut om, så det är inget som har ändrat. Och två år in i mandatperioden så visar ju Vårgårda kommun ett godkänt resultat. Och det är något som verkligen behövs nu när vi expanderar som vi gör. För det behövs för att betala våra investeringar. Med mål- och resultatstyrning tillsammans med att hålla koll på referenskostnaden gentemot andra kommuner då, så försöker vi använda skattepengarna på bästa sätt. Och äldreomsorgen som vi har hållit på och tragglat med nu i några år visar ju att vi närmar oss referenskostnader för varje år. Så det är ett gott jobb som görs där. Och Vi har ju ett mål att vi ska växa och då är ju frågan hur det går med ekonomin då i sånt läge. Och nu har vi börjat den resan och vi växer, vi blir fler invånare och samtidigt så investerar vi då i förskolor och i serviceboende. Och vi ser att vi fortfarande har en god ekonomi för att klara detta. Så jag tillstyrker kommunstyrelsens förslag till beslut och att budget- och verksamhetsplan för perioden 2017 till 2019 fastställs. Tack. Arne Olsson, Kristdemokraterna. Herr ordförande. Först vill jag säga det här dokumentet då som innehåller dagens stora ärende, budget- och verksamhetsplan, det är ett mycket, mycket bra dokument. Jag har till och med fått ut det som ni ser i skriftligt. Det passar min generation riktigt bra när man ska bläddra och titta tillbaka och annat här. Och det är så väl utformat också. Jag vill ta någon rad om det faktiskt. Det är överskådligt, lätt att läsa och söka i faktiskt. Och jag vill faktiskt säga ett stort tack till de som har jobbat fram dokumentet efter de politiska besluten. För det är så bra och det
också ett av de viktigaste dokument som vi har för olika beslut och uppföljningar under hela året, och det är då egentligen det viktigaste dokumentet som vi har i samspelet mellan förvaltningen, de som ska utföra arbetet, och politiken. Så det tycker jag vill ha sagt. När det gäller då innehållet i det så har vi tagit i varsin liten bit, och jag ska bara kort, utan att gå in i några detaljer, beröra några områden i de här målområdena som vi har då. Och det är först då när det gäller miljö, så finns det nyckeltal här på 5 olika områden när det gäller hållbar miljö, som är överskriften för det målområdet. Och de 5 områdena, det är först en jämförelse mellan olika kommuner när det gäller aktuell hållbarhet, kommunrankning heter den. Och det är då en jämförelsetal som man utgår ifrån. Det andra målet på miljösidan, det är andelen ekologiska livsmedel. Där vi har en ambition att öka hela tiden och har så gjort. Sen är det då när det gäller bilar, så har vi som nästa mål, och det är andelen miljöbilar. Och då har vi i Vårgårda begränsat oss till att kalla andelen gasbilar som ett givet mål. I och med att vi har närproducerad biogas i kommunen, så har vi inriktat oss på det och det hållet. Vidare så finns det ett mål under miljö som heter matavfall, som ska återvinnas då. Och där har vi också stora ambitioner nu att öka den andelen kraftigt, i och med att vi får också sortering på matavfall i återlämningen där. Andelen svenskt kött är i de kommunala måltiderna är det sista målet på miljösidan, och där ligger vi nästan uppe så högt vi kan komma faktiskt, så att det är bara att bevaka den biten, att vi ligger kvar där. Nästa målområde som jag kort berör då, det är attraktivt boende, och det finns 3 olika delmål i det under den rubriken. Och det är som första mål är så att antalet invånare ska öka i kommunen, och det är ju helt i linje med vår vision i grunden och även den ambition vi har att vara en tillväxtkommun. Och ett par följande mål som egentligen avhängigt av detta, det är ju att antalet villor och lägenheter ska öka, och det är klart att vi måste ha fler bostäder om vi ska kunna öka invånarantalet. Och för att kunna ha fler bostäder, så är det tredje målet i den rubriken, det är då antalet byggklara tomter. Så det hänger ju ihop alla de 3 stegen, som ni förstår där. Nästa målområde då, det sista jag tar upp, det är näringslivet, konkurrenskraftigt näringsliv, som det står som rubrik. Och där har vi ju då som mål 1, det är ju företagsklimatet, jämförelse i mätningen, och det känner vi alla till, där är vi ju verkligen i topp. Och sen vad vi behåller precis den placeringen, det kan ju givetvis variera, men vi har ett jättebra utgångsläge, och vi är måna om att vi ska vara där kvar, bästa kommunen i Västra Götaland, och på den nivån som vi har visat sista året här. Ett annat mål under konkurrenskraftigt näringsliv som vi vill mäta, det är då antalet nystartade företag, som också är en viktig bit, som man ser hur det gror nytt så att säga, och växer fram nya företag. Och det tredje och sista målet under näringsliv, det är då definierat på industriområdet som vi håller på att bygga på nu, flygaren som det heter, gällande antalet nyetableringar. Och det kommer vi nog ganska snart att kanske få tänka ett nytt mål på den biten, för att det är ju snart uppfyllt, och då kan vi inte bara begränsa oss just på det området. Men det får vi återkomma till ett annat tillfälle. Så att det är de 3 målområdena som jag tänkte beröra lite grann, då hållbar miljö, attraktivt boende och konkurrenskraftigt näringsliv. Vi har gjort en kort beskrivning, och som ni ser nu så har jag inte nämnt en enda siffra eller nyckeltal i de här målen. Medvetet har jag gjort så. Men jag har presenterat det här nu. Och för att vi har ju diskuterat, och vi har gått ner i siffror och diskuterat. Och det kan man göra, man kan ha synpunkter på, ska vi ha den procenttal, ska vi ha det, ska vi ha den andelen, ska vi gå upp in. Men jag tycker det viktiga på varje område är att vi har ett fokus, och att vi har en tydlig riktning i allt vi gör. Och det tycker jag det här dokumentet verkligen visar på, att vi har och vad vi vill. Och sen som sagt kan vi diskutera procentsatser hit och dit, men det är inte det, utan det här är en väldigt tydlig signal som politiken har då föreslagit här, som vi ska anta ikväll. Så jag ska inte gå längre där, utan jag
vill bara tillstyrka kommunstyrelsens förslag till beslut när det gäller hela detta dokument. Tack.